Gud, vad härligt det var. Mitt nästa liv så ska jag bo på ett spa. Jag med. Amen. Nej. Har Elin gått, eller? Mm. Vad står det? Helt... Vad har du i proppskåpet? Där borta. Sådär! Jordfelsbrytaren var. Shit. Fan, frysen i förrådet. Jag fixar det. Det kan jag fixa. Nej, men det är lugnt. Jag fixar det. Men jag fixar det. Nej, men vad är det mer jag fixar? Det är ingen fara. Fan, jag måste till stationen. Okej. Okay. Gå du, jag fixar det. Är det okej, okay, verkligen? Ja. Okej. Okay. Vi ses sen då. Ja, vi ses.